Kom ut. Vi ska ha upp till 4 sekundmeter idag enligt vädret, men det kan nog bli mycket mer i och med att det aldrig stämmer på det sjö. Men det skiter jag i, för nu är vi ute och fiskar. Jag satt och gjorde lite stingers direkt när vi kom ut, och Fredrik, han bara släppade ner igen, och i släppet så högg det. Så kanske kan de vara på gär, ja. Eller så är de inte det. Det återstår att se. Jag brukar säga, hade han högt, då hade han varit sugen. Det är den där igen som funkar då. Ja, lite lagom rörelse tror jag. Mm. Där finn ez. Dock, nu har jag inte det, men jag skulle vilja haft lite mindre kroka på den. Men det funkar ju ändå. Men jag tror det skulle vara optimalt med någon storlek mindre. Visa upp den där, ja. Vänta, nej inte så, bara håll upp den. Wee. Mm. Arg gädda. First of the day. Jävla. Sur man kan vara. Jag gillar inte dig. Nej. Inte så hårt krokarna då. Nej. Start i alla fall. Ja, väldigt proportionerligt tycker jag. Men kolla vad konstigt, han har ett sår uppe på gällocket där. Ja, det var andra kroken som satt där förut. Jag krokade han i gällan lite. Fan vad elakt där. Mm. Wow. De är pigga. De är väldigt pigga. Det är härligt, det är bra temp i vattnet, 17 grader. Ja. Mindre men... fisk. Mm. Oj. Leva upp den spöring. Ja, typ. Jävlar vilket sår han har på ryggen då. Ja. Han sitter inte bra kroka. Nej. Där släppte han. Såg du jacket i ryggen? Ja, såg det. Kan det gå ännu större här? Ja. Kommer han. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Och han tar. Nej. Vad gör han? Nej. Vad fasen? Han kommer igen nu, eller? Nej. Han försvann, va? Man vet ju aldrig, men. Snyggt, Jocke. Vilken rusning han gjorde. Ja. Härligt. Ja, det är inget monster, den var liten. Den var det. Den var stark som fas. Ja. Åh, jävlar. Hungrig liten krabat. Stark också. Ja. Tog i sig på kort linsläpp. Tänk på de här, om den här lilla strider så mycket. Mm. Tänk då på en riktig bamsing idag. Ja. När de är så här pigga. Det vore magiskt. Bra. Gös release. Ja. Nu kommer det bli en gös framöver. Ja, den kommer. Mm. Men jag tänker så mycket betesfisk som det var.
passerade där på 8 meter, det var jättemycket betesfisk. Mm. Så känns det som att de stora borde också vara på plats. Det är ju feeding time där. Vad skulle du göra om du fick en 10 kilo gädda idag, Jocke? Jag skulle peka på det och säga, haha, det får du för att du sitter ner hela tiden, en jävel. Det var bäst idag. Asså? Ja, så det är. Grann. Wow, där är det. Nej, igel släppte. Ja. Ja. Min finäs. Härligt. Ja, lite finare. Ja, 4 kanske. Ja, knappt. Knappt. Kul. Vilket bra hugg det var på den. Ja. Först missade du och sen tog han igen. Ja, han tog precis när jag blev slackhugg och så när jag fick tillbaka lina så var han redan där igen. Ja. Dumpa igen då. Yes. Wow! Cirkusgädda det här verkligen. Jag var på fan att bränna upp mina fingrar när jag tog tag i tafsen, så gjorde han en sista rusning. Ja. Det kändes. Han var inte klar. Ja. Ja, kul. Ja. Found a floating bait fish. We're gonna catch a park now. They're going out. Fishing on the bait fish. They're standing here in the eddy. Okay. Nu har halva dagen gått ungefär. Så vi har egentligen nött på hela tiden med vertikalfiske. Och nött på mellan 9 och 13 meter under hela dagen. Landat 5 gäddor och märkt att de är väldigt försiktiga av sig. Så vi nöter på helt enkelt och ser vad som händer där. Sommarväder här, så gäddan försvann helt och hållet, vi hittar den inte längre, så vi går över på lite abborrfiske faktiskt. Kom upp en liten bättre borre här på en grön relaxig, väldigt långa borre, sleten. Mätar man? Ja. 40 cm, fan vad kul. Det är ingen kilos i alla fall. Nästan bara att jag vevar lite. Oj. Men, de är på hela tiden. Ja, lurhugg tror jag. Men. Riktigt smått tror jag. Mm. Det blev ingen fyrdubbel. Fyr. Ingen. Watch. Fyrdubbel.